Då står jag här nu med Theo Forsman som nyligen har skrivit på ett kontrakt här för Linköping Citys A-lag. Och då vill jag börja med att höra, du har ju lirat några matcher med A-laget. Men nu har du som sagt skrivit på då så att du är en del av A-truppen permanent. Hur känns det? Det känns bra. Jag känner ju några grabbar sedan innan, sedan förra året. Och, nej men det är nytt lag, men jag känner att det blir bättre och bättre för varje träning. Och, ja, men det känns bra. Vilken sorts spelartyp skulle du säga att du är? Jag är en snabb spelare. Det är väl min största egenskap sådär. Men jag är löpvillig, löper mycket, jobbar för laget. Är det några speciella egenskaper som du vill framhäva hos dig? Det är ju snabbheten, alltså man kan använda mig för att på ytorna och bakom backlinjen framförallt. Tack så mycket då och välkommen hit till A-laget.